ni på Svegot, ni är för oanständiga, ni pratar om ras, fy fan. Ni säger judar, säger Katarina Janouch. Man ska inte prata om judar. Usch, judar är ingen, och så vidare och så vidare. Kommer den Mattekainen lackade ur på oss? Ja, Mattekainen, som han var så arg när han ville berätta hur dumma nazisterna var. Nazister var det sämsta som fanns. Hade nazisterna vunnit, Mattekainen, så hade du... Hade du varit nazist? Precis, då hade du varit nazist. Nej, men vi säger sådana jobbiga saker som att 1945 så förlorade Europa. Det betyder inte att Jalle går ut och goosteppar med höjd högerarm. Men det är ett ganska intellektuellt, ärligt konsekvensställningstagande. Det hade kanske varit jobbigt på andra sätt. Det vet inte jag. Men vi hade i alla fall inte haft det här. Liksom. Men